Nu ska jag berätta någonting om metoden two-string. Two-string-metoden kommer ni se nu då och då i resten av kursen faktiskt att det är vanligt att man lägger till metoden two-string i sina klasser. Det är nämligen så att den är också en lite sådär halvmagisk grej i Java. Det är nämligen så att two-string-metoden automatiskt anropas inuti printline om man skriver ut objekt. Och då tänkte jag att jag skulle visa det här, lite vad jag menar med det. Så, här har jag en klass person som har figurerat tidigare i kursen. Ungefär samma så som den såg ut som då. Klassen person är alltså till för att skapa objekt som kan lagra information om en person. Just nu har varje person bara ett namn och ett årtal som egenskaper. Alltså födelseår tänker vi oss då. Den har en konstruktorn. Och när man anropar konstruktorn ska man skicka in namnet på personen och födelseåret. Den har just nu bara en enda metod och det är CalculateAge som är till för att beräkna personens ålder helt enkelt. Här är en alternativ rad för hur det skulle se ut om vi inte skulle vilja hårdkoda 2020 utan att vi faktiskt vill fråga datorns klocka om vilket år det är. Men det är inte så himla noga för detta exemplet. Om jag nu vill testa den här person-klassen så kan jag ju skapa ett person-objekt. P är lika med new person. Och så kan vi ta... Nu ska vi se här. Ska vi ta en person? Vi tar Homer Simpson. Och så säger vi att han är född 1958. Jag vet inte om det är korrekt. Men vi låtsas det. Då har vi Homer Simpson här. Och eftersom det finns en Calculate Age-metod i person-klassen så kan man ju absolut göra så här. Om man vill veta åldern. Och sen om man då vill skriva ut åldern så kan man göra det så här. Vi prövar. 62 får jag ut då. Det verkar ju stämma också. Ja. Så att det är inga konstigheter. Vi har ett objekt och vi kan anropa metoder på det objektet. Och metoderna returnerar ett resultat så kan vi spara det. Och sen kan vi göra vad vi vill med det resultatet. Till exempel skriva ut det. Men det är egentligen inte det jag tänkte säga nu. Utan jag tänkte att vi skulle pröva det här. Vad händer om jag skriver ut ett objekt på detta viset? Alltså det är ju p är nu referensvariabel. P pekar på ett personobjekt. Och personobjektet i sin tur innehåller den här datan. Det vet vi eftersom vi har sett att konstruktorn faktiskt sparar data i objektet. Okej, så vad händer när vi skriver ut p? Ja, då får vi inte sådär himla roliga saker. Vi får veta att det är någon person och sen så är det snabel och sen här kommer hashkoden för objektet och det behöver vi inte fundera på nu vad det är för någonting. Men då ska jag visa en sak. Då ska jag visa vitsen med two-string-metoden. Ni behöver, two-string-metoden måste se ut så här. Public string two-string, exakt så. Och sen eftersom det står string där så måste den returnera en sträng. Och uppgiften som two-string-metoden alltid har, det är att returnera en läsbar representation av objektet. Alltså någonting som gör att vi kan förstå vilket objekt det är, vi har att göra med. Så jag kan ju till exempel bygga en sträng här. Namn, kolon, mellanslag plus name. Så att man får ut värdena på attributet men också så att man förstår vad de här värdena står för. Nu hade jag kunnat ha ålder. Jag hade också kunnat ha årtal. Låt oss ta ålder för skojs skull. Ålder, ja. Det är ju inte year, för year är ju födelseåret. Vill vi ha ut åldern, hur gör vi då?
Jo, då ska vi givetvis använda den metod vi har för att beräkna åldern. Så. Här gör jag bara ett metodanrop. Rakt av ett metodanrop. Inget punkt någonting. Vad händer då? Jo, då kommer Java leta efter den här metoden i den egna klassen för det egna objektet. Så att när vi har ett metodanrop så här utan punkt framför, så betyder det att det här person-objektet kommer anropa den metoden på sig själv, så att säga. Så den kommer köra på sitt eget årtal och då får vi alltså ut objektets egen ålder. Nu har jag gjort fel här. Just det, jag måste skriva return framför. För att uppgiften var ju här att faktiskt returnera en sträng. Så, om vi nu går tillbaka till vår mailmetod och kör precis samma sak. Jag har inte ändrat någonting här, utan jag gör system out print line på P. Alltså på själva person-objektet. Referensen till person-objektet. Titta vad som händer då. Då kommer alltså namn homers in som ålder kolon 62. Det är faktiskt så att printa ett objekt så här, det är samma sak som att printa resultatet från toString-metoden. Så det blir alltså exakt samma sak som jag gör så här. Det är bara det att man behöver inte skriva p.toString. För att toString kommer att anropas automatiskt, alltid, om man printar ett objekt på det viset. Så att bara genom att lägga en snygg, fin toString-metod här, så kan jag på ett smidigt sätt bara välja att dumpa ut objekten och se vad det egentligen är som de innehåller. Och så får jag ut liksom någonting som är läsbart. Vad var det som hände innan då? Innan när vi inte hade någon toString-metod, så fick vi ut en konstig utskrift med person, snabel och en massa siffror och bokstäver. Exakt vad som händer då kan man förstå bättre när man har kommit till den del i kursen som handlar om arv. Jag kan säga redan nu att det är som att det finns en default toString-metod för alla objekt. Och den default toString-metoden, den returnerar sån rappakalja rent ut sagt. Och det är därför man har behov av att göra en egen i respektive klass. Och då har man själv som programmerare möjlighet att bestämma vad som ska hända och vilken data som ska komma ut med toString. Och det kan ju vara bra när man debuggar och printar objekt. Och det finns även andra komponenter i Java som också använder toString-metoden per default. Så det är bra att veta. Det var det om toString. Tack så mycket.